börjar med de två, Martin. Vi börjar med de två. Okay. Den och den ja, samtidigt. Ja. Ja, nu kör vi då. Sen får du sjunga ett också. Mm. Kör igång. Inte de två, de två. De två? Nej, de. De två. De två, ja, precis. Kan inte han börja om för att jag... Nej, kör nu! Okay. Nej, men det kan klippa bort. Okay. Kör! Det är bra med videon. Ja, kör nu. Så kan du skriva lite där borta liksom. Så pitchar vi. Så ska jag göra sådär episkt slut. Jag gör en sån där. Det är för högt tempo, Martin. Ja, det är alldeles för högt tempo. Vi får lite högre. Nej, men det är